Hallå allihopa, välkomna till en ny haul-video! Det blev en haul för att det var egentligen inte meningen, för att jag skulle egentligen göra en video om någonting helt annat. Men igår sa min dator, hej, din hårddisk skulle på att krascha här. Det är inte så jävla bra, så du borde faktiskt gå och skaffa dig en ny. Så att idag ska vi haula NetOnNet och iNet! Jag köpte mig en sån här plastgrej att ha i mikron över maten när man värmer den. För jag har ingen sån. Och det är ju en jävligt bra grej att ha. För att typ, om man ska värma typ soppa eller något sånt, då skvätter jag alltid som ett jävla as. Så det är ju skönt. Jag ska på Terabit LAN till helgen, som jag själv anordnar. Och vad kan då vara bättre än en burk med luft? Att spruta rent datorer och såna grejer från damm och sånt skit. Och så har jag köpt. Jag köpte två stycken batteridrivna LED-lampor som man kan hänga upp i typ någon rolig grej på LAN:et. Så de ska vi sätta upp. Jag köpte julmust för att julmust är det godaste som finns. Så att jag köpte två burkar sådana. Apotekarnes ska jag, eller Apotek-Arnes om man vill säga det. Om man är helt knäpp. Jag köpte en påse med nötter. Den kostade typ 30 spänn. Jag fick för mig att det var billigt. Men jag vet fan, det kanske är dyrt. Nu när jag tänker efter, men jag köpte det i alla fall. På NetOnNet så köpte jag den här. Det är en 240 GB SSD från Intel. Snabb som attans och bra som attans. Så den köpte jag. På iNet åkte jag in och köpte den här, en Western Digital Red. 3 terabyte. Snabb, bra, astabil. Den som jag har nu som håller på att gå sönder, det är en Samsung 2 terabyte eller något sånt. Så det var 1 terabyte mer och ett märke som jag tycker mer om när det gäller hårddiskar, Western Digital. Och Intel är de två som jag rekommenderar. Så det var det jag köpte idag och nu ska jag operera min dator så att detta blir en snabb edit, snabbt upp på en internet och såna shit grejer. Till helgen kommer det nog en video till, inte säkert i och för sig, i så fall kommer den på måndag. Men i helgen så är det i alla fall Terabit LAN i Kungsan, dit ska jag ska arrangera, det kommer vara livesändningar på nätet och allting sånt shit, jag kommer posta allting sånt. Fan vad kul, nu ska jag greja med datorn och jag har även tvätt igång idag. Oj vad mycket som händer som ni inte behöver se på den här bloggen överhuvudtaget. Ha det bra, vi ses i nästa video. Vill du ha mer P i vardagen? Lägg till P Staffan på sociala medier.